Ja, ikväll så är det ju Little Jindes dag Så mycket bättre. Ni vet, jag träffar alla deltagarna. De får ta med mig till sin favoritplats och så får de välja även sina egna låtar också som har betytt mycket för dem. Och så resonerar vi utifrån det. Josefin, som hon egentligen heter, är ju dotter till riksspelmannen Åsa Jinder. Och hon skivdebuterade redan 2008, men det är först på senare åren som hon har nått en lite bredare publik. Vi ska prata med Josefin nu. Vi ska prata om det här med att hon ofta säger vad hon tycker och tänker och vilka konsekvenser det kan få. Och så pratar hon också om sorgen att hon har förlorat en del av sin röst. Ja, nu ska ni få möta henne på hennes stamkrog. Varsågoda. Var är vi på väg någonstans? Nu ska vi in på Café Mix, världens bästa bar. Jaha, här brukar du hänga alltså? Här brukar jag hänga, ja. Men här, för att här är ingen. Det är bara jag som är här. Okej, så det blir du och jag här nu då? Ja, då går vi in. Jaha. Du har valt platsen, jag kom hit. Mm. Varför är vi här? Välkommen till Café Mix. Tackar. En riktigt random bar i Stockholm. Men du, det är ganska lustigt för att de flesta som jag träffar nu är Så mycket bättre. Det är ju liksom, finns ju en söderanknytning på många av dem. Ja. Det är nästan lite roligt. Jag tänkte så här, har du sprungit på några av deltagarna innan ni liksom samsades under samma tak så att säga? Nej, Magnus har jag sprungit på i många år. Ja. För han har ju spelat mycket skivor och sånt på klubbar som jag varit på, men Lisa har inte stött på henne, jag har typ aldrig sett för Så mycket bättre, för hon är rätt hemlig. Men jag har däremot sprungit på henne här efter att vi har spelat in, sådär på gatan typ. Ja. Jag tyckte det var väldigt, väldigt roligt och väldigt vågat utav dig att ge dig ut, liksom kasta dig ut och tolka en väldigt ekivok Tommy Nilsson-låt. Dessutom så stod det diverse saker på din klänning som var väldigt häftig, slatt och allt vad det var. Sådär. Och du tittade honom i ögonen och sjöng om sex och så vidare. Hur kändes det att göra det? Alltså det kändes väl som man kan tänka sig att det känns. Det var jätteobehagligt på alla sätt, men värt det, för att det var ju roligt. Liksom. När jag hörde den här låten så kände jag att så här, jag blir generad. Liksom. Och jag brukar inte bli det för så mycket saker. Och då kändes det lite kul att så här, sätta tänderna i det. Du har ju blivit kallad Sveriges ärligaste artist och modigaste och så vidare. Känner du dig det när du hör det där, ärlig och modig och sådär? Nej. Jag vet inte om jag är så modig privat liksom, eller känslomässigt eller liksom så. Så jag är svårt att identifiera mig med det så fullt ut, men... Är du en provokatör? Nej, det tycker jag absolut inte. Jag är nog ganska rak, snarare, än att jag är en provokatör. Och det är väl provocerande kanske för vissa att man är det. Men varför liksom. Är det så? Varför är vi svenskar så rädda för raka och ärliga puckar? Liksom? Jag tycker det är så... Jag tror också att det handlar om det, så att det tillhör inte riktigt kvinnorollen att vara så. Jag tror folk blir mer stressade också över att jag är tjej och inte ber om ursäkt för min existens i varannan mening. Att det är liksom väldigt tydligt att det hänger ihop lite grann. Har du använt det i ditt artisteri på något sätt? Har du använt den kraften på något sätt? Liksom? Jag tror att det undermedvetet blir så. Jag tror att, eller jag ser att det går igenom typ när jag skriver texter, att jag inte håller på med så mycket krusiduller eller metaforer. Eller så här, om man nu ska se sig själv utifrån, det är jättesvårt, men jag känner mig ganska opretto, jag känner mig ganska opretentiös i min musik. Och det är jag nog, det hänger ihop med min personlighet också. Mm. Du, en uppgift du fick förutom att välja ställe, det var att välja ut en av dina låtar som du känner kanske lite extra för eller sådär. Och det är låten Pussel. Ska vi börja lyssna lite på den? Mm. Känns det att höra sin egen röst som du sjunger med? Det känns... jag blir lite ledsen när jag hör min röst faktiskt nu för tiden, för att jag har haft så mycket problem med mina stämband. Så jag känner bara så här, jag kommer aldrig kunna sjunga så här högt igen. Jaha, okej. Okay. Ja, det är lite jobbigt. Men på ett sätt, jag kan ju fortfarande sjunga. Jag måste bara sjunga i lägre tonart. Men vad har hänt då? Jag har fått knutor på stämbanden. Så... slitningsskador, helt enkelt. Så den Little Jinder vi hör här? Den är gone forever. Ja, du förstår. Det känns lite... Ja, det har varit jobbigt den här sommaren faktiskt, när jag har spelat live. Att
Alltså det har varit en press liksom, att jag känt att så här, jag kommer inte upp längre på det sättet. Jag måste liksom sänka vissa låtar. Hade inget problem med förut. Vilken grej. Ja. Lyssna lite till. Alltså det är ju asjobbigt att känna sig begränsad överhuvudtaget. Och just den grejen att om man inte gör en operation så kommer de här knutorna och liksom vara, de är kvar. De går inte bort liksom. Vad ska du göra då? Finns det inte en risk att operera och som sångare? Precis. När man sjunger, alltså, det är ju ditt instrument. Exakt, ja. Och det känns som att det vill jag inte göra. Nej. Jag tänkte på det med Så mycket bättre då. Förra året så fick ju Miriam Bryant väldigt mycket liksom så här, för att hon var också någon slags, hon sa vad hon tyckte och tänkte och så vidare. Finns risken, känner du att du, ja men är jag årets Miriam Bryant på något sätt då liksom, eller har du? Hon gjorde ju ett sånt genombrott för hennes personlighet. Och vi är två olika personer som har två helt olika personligheter. Så det kommer inte bli någon Miriam Bryant-effekt. För jag är inte Miriam Bryant. Det finns ju typ inga likhetstecken mellan oss. Vilket gör att jag blir så här, vad är det som är lika? Ja just det, vi är inte 50 och vi är inte killar. Och så här, om effekten av det är att så här, det, man går igenom, då är det väl så. Men då är det inte en Miriam Bryant-effekt, då är det ju typ så här ung tjej-effekt, tänker jag lite grann. Sen efteråt så har du ju själv varit öppen och gått ut och pratat om att du gjorde en abort strax före programmet. Och det har ju det också blivit rubriker kring det och det påverkar ju naturligtvis dig under veckan som var där kan jag tänka mig. Det var också en sån här grej, du vågar gå ut och prata om saker som många inte vågar prata om. Tabusaker. Ja, men det där funderar jag lite på varför jag är så. För jag blev, anledningen till att jag gjorde det var väldigt mycket att jag kände att jag ska inte göra det. Det pratar man inte om. Det är så här, det är privat. Det får man inte säga. Alltså det ska man inte säga typ. Och det kändes nästan så här smutsigt. Och då blev jag så här, då måste jag fan göra det för att typ. Men man vill ju flytta fram gränser för så här, vad som är okej och inte typ. Det känns ju som att vi är fett kristna fortfarande. Jag orkar inte det. Alltså så här, det är lite det. Och så här, har jag litet utrymme att försöka så här, påverka det så tar jag gärna det. Mm. Vad har du fått för reaktioner då? Ja, men såklart har jag fått jättemycket positiv feedback från tjejer. Och då blir det ju genast värt det liksom, också. Det är många då som inte har vare sig hört eller sett eller hört talas om det innan och sen nu blir det sådär massive grej liksom. Vilken bild vill du egentligen att folk, de som tittar ska få av dig? Eller struntar du i det? Det blir ju så att jag är maktlös inför vad de har, jag kan inte styra det ändå. Så det är så här. Men däremot så är jag väldigt glad, jag var väldigt orolig innan jag såg första programmet. Såklart, man har ingen makt över så här, hur framställer de mig? Nej. Men jag blev väldigt lättad för det kändes såklart, det är ett underhållningsprogram TV4, det ska vara trevligt. Men jag tyckte de hade tagit fram så här fina, bra saker. Att jag känner mig väldigt trygg med hur jag presenteras faktiskt. Mm. Hoppas du känner dig efter den här intervjun också. Ja. Ja, men du var trevligt att träffa dig. Jag kommer nog kanske gå hit någon gång. Ja, men jag hittar dig ensam här i någon bås. Sitta i ett hörn. Ensam? Du tror inte jag har någon vän? Nej. Jag sitter här själv. Mitt favoritställe som jag går till själv.